Hejsan! Idag är det den 4 maj och idag ska vi plantera om världens starkaste tobak till kruka. Bondtobak och GC1 som är av sorten Rustica har vuxit mycket snabbare än vad jag förväntade mig och jag borde nog ha sått dessa ett par veckor senare än vad jag gjorde. Så de slapp bli så här stora medan de sitter i pluggbrätte. Det är som sagt första gången jag odlar Rustica och alltid lär man sig något nytt. Jag kommer plantera om dem här idag och sen ska de få flytta ut i växthuset. Ett orosmoment är att väderappen säger att det ska bli några minusgrader de kommande nätterna. Så jag är faktiskt lite orolig för hur det ska gå för de här. Jag kommer ställa in en värmefläkt med termostat på 10 grader för att skydda plantorna från att bli frostskadade och jag hoppas att det kommer räcka. Vi får be till tobaksguden att det här kommer gå bra. Jag har beställt fler krukor också som ska dyka upp idag. Så nu väntar jag bara på att de ska komma så att jag kan köra igång med omplanteringen. Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen! Här har vi Virginia Brightleaf en månad efter sådd. De här har jag däremot tajmat in väldigt bra tycker jag. Och jag hoppas att jag kommer kunna plantera om de här till kruka om en vecka ungefär eller någonting sånt där. Då borde de vara tillräckligt stora för att planteras om och samtidigt vara i perfekt storlek så att de är lätta att hantera vid omplanteringen. Dessutom så är risken för att de kommer bli utsatta för frost lägre om en vecka. Väldigt bra tajmat av mig för en gångs skull och nu kan jag finslipa mitt odlingsschema ytterligare till nästa säsong. Och en fråga till er som också odlar. När sådde du dina frön i år? Lämna gärna en kommentar till det här klippet och berätta när du sådde dina frön, vart i landet du bor och hur det har gått för dig så här långt. Det skulle vara kul att få höra. En annan grej, som är kul förresten, är att belysningen från Biltema har funkat väldigt bra. Det ska bli intressant att se livslängden på lamporna. Lever de länge så blir det nog de här jag kommer köra på i framtiden. Jävlar, nu är krukorna här. För att plantera om tobak till kruka så behöver man en hög med jord. 40 liter räcker till 25 stycken krukor. Man behöver tobak och några krukor. Jag har valt en kruka som har storleken 15 cm i diameter och som är 12 cm hög. Det upplever jag är en bra storlek. Jag börjar med att fylla krukan med jord och forma ett hål i jorden med händerna. Därefter plockar man försiktigt ut en planta ur pluggbrättet. Försök att få ut hela rotbollen intakt. Sen planterar man plantan ganska djupt i krukan. De nedersta bladen ska vara under jordytan så det blir jord en bit upp på stammen. Det kommer bildas fler och nya rötter längre upp på stammen. Plantan ska stå stadigt i krukan. Så där. Då var de första 6 plantorna klara. Ja, jag tröskar på med resten och det ska ni slippa se. För det är ändå inget kul. Så det skiter jag i att filma. Så istället så ses vi i växthuset om en liten stund. Välkommen till växthuset. Nu ska vi först och främst fixa en frostvakt för att skydda plantorna mot frost. Förra året flyttade jag ut tobaken redan den 13 april. Och ni som har sett förra säsongen vet att allt gick bra då, med hjälp av en värmefläkt. Ingen planta frös ihjäl. Men då hade jag inte plantorna på någon vägghylla utan allt stod på golvet. Risken som jag ser det nu är att det kanske är kallare efter väggen än vad det är på golvet och att värmefläkten kanske inte räcker till. Vi får se hur det går.
Jag ser även till att laga ett glas som har gått sönder. Lite skillnad i temperatur gör nog om alla glasen är hela. Glaset levererades av Weiberts i Ludvika. Fantastiskt företag. Nu får plantorna flytta ut. Det är en varm och solig kväll och det känns avlägset att det ens skulle kunna bli minusgrader. Men experterna säger ju att det ska bli det, så det stämmer nog. Jag vattnar plantorna när de står på den här skivan, innan jag placerar dem i hyllan. För att verkligen se till så att jorden blir genomvattnad, nu när de precis har blivit omplanterade. Då var dagens insats klar. Nu behöver jag inte längre vara stressad för att dessa plantor har för trångt åt rötterna. Nu kan jag börja ha panik över att de bor för kallt istället. Vilken fantastisk hobby det här är. Här till vänster har vi 80 stycken bondtobak. Och till höger 40 stycken GC1 indisk rustica. Det var allt för idag. Och nästa gång vi ses så ska vi plantera om Björkö Burley, Enekulla hybrid och Virginian. Och just det, jag kommer faktiskt ha med mig en praktikant i nästa avsnitt som ansökt om att få gå som lärling under omplanteringen. Han verkar vara en väldigt ordentlig kille med hjärtat på rätta stället, så det ska bli kul att få träffa honom och fint att få lite extra hjälp. I nästa avsnitt får vi även se om de här har överlevt livet ute i växthuset. Spännande. Men tills dess får ni ta hand om varandra där ute och ha det så himla bra. Tills vi ses i nästa avsnitt. Och förresten, du kan, om du vill, stötta mitt arbete genom att bli medlem på min Patreon. Då skulle jag bli jätteglad. Där får du tillgång till bonusmaterial och jag delar även med mig av lite tips och tricks som jag tycker är nödvändiga vid snustillverkning. Länk till min Patreon hittar du i beskrivningen. Och om du vill odla samma sort som jag odlade förra säsongen så kan du även köpa frön från min odling som jag skördade själv via Big Cartel. Länk till det hittar du också i beskrivningen. Stort tack på förhand.